Hallå, hallå, jag är Scientist här och nu tänkte jag och Simon här testa där Eisendrache. Alla på YouTube har problem med uttalaren. Jag satt och lyssnade på en tysk som uttalade och tyckte jag lyckades få till det. Men nu gick det åt helvete igen. Ja. Der Eisendrache. Inte jag så trodde bra. Det där. Der Eisendrache. Der Eisendrache. The Reisendragen, Jungle Jaw, ja, det där låter ju rätt. Men det har kommit lite nya Gobblegums också. Har du sett det? På Mega. Att kolla någonting. Crawl Space, All Nearby Zombies Become Crawlers. What the Fatal fuck? Contraption, Spawn a Death Machine Power Up. Och så Undead Man Walking, Slow Down All Zombies to a Shambling Speed. Shambling, det är typ motsatsen till strolla. Strolla ner på stan. Du, dina jävla ord, jag vet inte vad... Head, fel på det. Head drama activates immediately, lasts for the remainder of the round. Any bullet which hits a zombie will damage its head. Jag förstår inte att den där är ultra rare mega grejs. Ni har sagt alla skott som träffar en zombie räknas som headshots, så de gör lite mer skada. Men det känns som att det känns ju inte så användbart. Så det känns som att den borde vara typ rare mega, eller till och med bara mega. Kanske Rare Mega, men ja, nej. Jag har inget av dem, så är vi redo att köra första gången och prova den här. Jo, det är bara att börja, vet du. Beep, beep, nej, beep, beep, beep. 3, 2, 1. Det känns som att vissa... 0. 1, det känns som att vissa... Det känns som att vissa sekunder gick fortare än andra. Jag lovar det så här. Åh, fan vad snabbt. Är det bara du som är lite konstig? Ja, kanske. Oh my god. Jag är ganska säker på det. This is what we've been waiting for. Jag hör dig, jag hör dig, hör dig, hör dig. Jag hör dig, hör dig, hör dig. Jag hör dig, hör dig, hör dig. Jag hör dig, hör dig. In the jungle, the mighty jungle. Jag hade lite problem med ljudet. Simon lyckades inte fixa att spela in på rätt sätt. Det är strul. Det blev ju struligt, struligt, strul. Och sen frågar han om han hörde mig. Och jag bara, jag hör dig, jag hör dig, jag hör dig, hör dig, hör dig. Varför tar så lång tid att ladda? Åh jävlar. Det är för att banan är awesome. Åh nej! Oh my god! Vad är det för något? Woho! Ja, det var en raket, jag såg den. Det här åker. Oh my god! Vad är det i den vagnen? Vad fort är den här? Vad är det blåa? Det är Goopy Goo. Åh! Åh, det kommer zombies. Fan vad snyggt! What the fuck? Oj, här kommer alla zombies. Nice. Det känns som att, är vi i Los Santos? Nej, man killar, nej det var vi inte. Los Santos? Det här är inte GTA, Victor, för helvete. Nej, men det är ju en sån här... Nej! Sån här. Gondola. Nej! Åh, vad snyggt. Deutschland. Ouch, här kan man gå till den trailer-grejen. Pilla... Lavingen, ungefär! Ja, precis, visst. Nej, men så är du... Så är du han. Åh, oh, shit, vad snyggt! Där har vi den där jump pad-grejen. Och gubbleguns. Jump pad. Det är under den. Ja, oh, här uppe, ovanför. Nej, det bara ser ut så. Åh, oh, vad mörkt det är. Åh, oh, här kommer en zombies. Jag vet... Ja, ah, man kan hoppa ner här. Och power här, must be active. Här kan man gå för power. Power. Opp, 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 om. Kom igen nu. Åh nej! Lär dig knivar. Jag tror det stod call team. Va? Vad snackar du? Vi är på runda två. Det tog... Ja, vi ska få se sen. Kan vi spara en crawler? Nej, men vi kan spara en gående. Ja, det är sant. Oj. Det är runda två och... Nej, det kan vi inte. Kom här, kom! Landing pad enable. Nej, call tram. Nej, landing pad. Här, ja, fick men... Fan. Om du inte har sett det. Kolla! Oh my god, det är du! Double L pointer då! Det ser läskigt ut att gå in dit. Ah, ja. Men det är väl på samma sätt som alltid att man får en power-up i början, så... Kan låta den vara. Ska vi... Vad händer om jag klickar här? Tror du? Ja, den blinkar. Men ta den då! Så det är så man...
Man det är oh my god, man kan vänta med den. Fuck, jag är död. Oj, inte jag heller, men vi måste ha köpt vapen. Ja, jag kommer dö. Snälla, det här är ingen dörr. All right, jag är död. Jo, det är visst en dörr. Jag stod inte. Ammo. Finemang. Det känns som att vi borde ta oss ut från... Det känns som att vi borde ta oss ut från startrummet, för jag vill inte dö här på första försöket. Eller hur? Vi dör inte. Kan vi inte ta landingpaden då? Eller, jag vet inte fan, det kanske inte är så här. Hopp. Men vi kan enabla den, visst. Vänta, dra bort den här. Ska jag aktivera den? Ja. Okej. Okay. Hopp! Ja, det är ju en landing. Det är väl där man landar om man åker ner. Tror jag. För man kunde ju hoppa nerifrån på något sätt sen. För jag är i trailern. Jo, men det ja, men så kan det vara. Och lådan. Lådan är där. Den heter ju landing pad. Vart fan ser du lådan? Boing. Nej, det ser ju bara ljus. All right, vilken dörr ska vi öppna? Nej, men... Jag såg att den var ditåt. Den här leder till power. Quick revive. Jag behöver... Här har vi... Åh, jävlar, han springer! Ja, men vi kan ju öppna en dörr. Åh. Nej. Vad sa du? Jag just såg det. Ja, jag är inte. Jag sa ju han sprang. Kan vi bara öppna den här dörren? Ja, det kan vi göra. Det är typ ett vapen där, kan jag ta det. Shoop. This is Eagle's Nest. Fan. Stol. Okej. Richtoff. Och här har vi Mule-kick. Mule-kick då. Snyggt. Det här känns inte som ett jättebra ställe att vara på, kan jag säga. Oh, här har vi någon symbol. Det kommer vara mycket easter eggs på den här, känner jag. Okay, ska vi vara här en runda eller ska vi öppna? Jag tror vi kanske kan prova att vara här en runda, för du har bättre vapen nu också, va? Pistol. Zombies kommer bara från fönster där du är. Ja, det finns ett fönster rakt fram. Det känns som de borde komma därifrån, men det kanske är de inte gör för att vi har spanat alla där nere. Ska vi se om vi kan få en creepy leap också. En creepy leap, cheat. En creepy leap. Vadå då? Nej, men jag vet inte. Jag vet inte. Ja, vi har creepy leap här. Creepy leap. Nej, hej. Jag trodde vi hade creepy leap, vänta. Nej, vi har ingen kryplyp. Men det kommer fler här, verkar som. Nej, det gjorde vi inte. Men vad... Du... Kan du bestämma det, eller? Innan jag dödar, eller så har jag plötsligt börjat. Döda inte. Jag måste sänka volymen lite på dig, för du ser jävla hög ut. Eller så hade jag bara för hög volym. Nej, men det lät som det kom någon till. Oh my god. Där kom nu. Ja, se, han... Jag hörde han längre ner. Shiva? Har jag köpt Shiva? Ja, tydligen. Oj, va? Var fan köpte jag den? När? Eller fick what jag what the fuck? Undan, oh, nu? Ja, jag tyckte att de här... Det är runda fem redan. Jag tyckte att de här såg ut att vara mycket större än de var sist. I trailern. Nej, de ser väl typ lika stora ut. Oh! Ja. Säger du att de har blivit feta? I trailern tyckte jag att de såg stora ut. Nej, de såg högre ut. Så de har väl rökt på lite. Oh. Var det roligt eller? Nej. Nej. Hjälp. Jag bara står och hipfire för att det... Åh, jag fick headshot! Samma. Två headshots i rad! Jag förstår ju inte... Kan jag bara öppna upp, när, vad, eller? Hur, eller vad, jag fick kivan, för jag hade shotgun först. Jag måste kolla tillbaka på den här videon sen. Oh. Är lådan här? Ja, här har jag lådan. Ja. Men, ja, jag tror fan. Jag fick den. Jag fick den. Wow, what the fuck? Vad är det för? Det var typ en liten bomb. Nej, det var en liten bomb mina grejs imorgon. Jaha, det bara. Ja, det ser ut att vara. Och så fick jag. Nej, jag bytte ut fel vapen. Dubbla poäng. Oj, här kommer det ett gäng. Åh, oh shit. Oj, jag är väl där. Åh, vad nära jag var. Vad är detta? Jag tar den. Vi får se vad som händer.
Aha. Det är en fuse. Det var väl en sån jag tog i början också. Oh my god. Åh nej. Mitt aim är jättedåligt. Du kom dog inte för att jag räddade. Jo, nej. Jag fick en instakill, det var därför jag inte dog. Men sen runt hörnet kom det fler. Nej, det är en springande och en gång. Nej, båda gick. Det kommer fler, det kommer fler här. Här kommer det två till. Tre till. Okej, okay, då kan vi vänta och få en creepy dyp. Nej! Det är någon hängd. Jag vet, här är en hängd. Det är en hängd. Inte hängd. Jo. Jag såg det här nerifrån. Det är som i... Chinonuma! Det var två här! Va? Oh, jag dödade en. Det är en klocka. Jag trodde att de var nere. Ja, nu ska jag ta lock. Shit, vad snyggt de här är tillhängen. Dörrarna är. Wow. Undrar om man... Hade det inte varit coolt i Easter egget om... Hej, hej! Åh, shit, vilka... Att man kan titta över hela här. Ja, enabla en... Hade det inte varit coolt i Easter egget... Jag vet, coolt är dumt. Jag vet inte varför. Men om man typ hade tagit bort det här repet eller skjutit sönder eller något så att han ramlar ner. Hopp, här kom det tre stycken. Du. Ja, nu provar jag att göra dem till gripgripare. Bara för att... Jag fick apor. Så vi kan öppna en bit. Grymt! Två... Och kan man gå högre upp här? Jag kommer säkert dö ändå, så det spelar ingen Ja, såg du han som är död vid radiostationen? Jo. Shit. All right. Kan man... Intressant att de inte har blivit zombies då. Den här Nej, the power must be active. Han kanske har blivit zombie. Men vart fan är power? Han kan vara zombie. Ja, det ska väl finnas... See you. Pilar. Det här är en till landing pad. Jag gissar på att vi måste in i slottet. Om du vill hänga med. Men det borde ju vara någon pil. Vänta, det finns en till väg upp här. Deutschland, Festung der Eisendrachen. Ohoj, ohoj! Vad är poängen här då? Hej, hej! Jag tänkte undra om man kan... Varför har vi så många zombies här för? Wallrunna, det kunde man inte. Okej. Så, ska vi prova öppna? Ja. Då får vi gå här. Jag tittar runt lite bara. Jag har ju öppnat rätt många dörrar. Okay. Du köpte ju lådan igen. Ja. Wow. Åh, nu är vi här. Musik det blev. Nice. Alltså? Lite riddare. Jag tror jag har musiken på, men... Clear debris. Ja. Det var bara lite episkt snitt. Och den här dörren att öppna, tror jag. Det här känns som en så här typiskt easter egg. Ja, men allt känns som ett typiskt easter egg. Det finns ju så mycket kontrollpaneler och grejer, så det känns som att man kommer behöva titta lite överallt. Här kan lådan vara. Där har vi ju den Workbench. Draken. Additional parts. Nice. Vart är power då? Här då? Vart är power? Ja. Nu ska vi se. Det måste ju vara något med den här stora jäkla mackapären. You must turn on the power first. Vad är det med grammofonen? Måste vara något easter egg relaterat. Men det måste ju inte vara något med mackapären. Jag såg... Det skulle ju kunna vara att du typ måste döda en zombie och mata draken. Fast det låter ju konstigt, men... Allt är konstigt. Japp. Hej, här. Jag hittade en pil. En pil mot strömmen. Bowie knife. Åh, här har vi stamina. Här var det mörkt och... Tight. Hold X to turn on the power. Där har vi den. Do it. Oh shit. Jävlar, bara spana zombies. Ja, akta, det där är sista. Bakom dig. Nej, oj, det var två. Du, jag gick ut här och jävlar vad ljust. Jajamän. Det är fullmåne också. Oj, oj. Death trap kunde man aktivera där. Man, vi får tre zombies här. Krippelip här igen. Ja, jag krippelipar dem. Nej. Jo, vi fick en creepy leap.
Vad ser vad? Death trap. Secure destination before zombie. Utilizing Underspear. Kolla! Underspear. Simon, han är med. Kom här, han är med i grupp 935. Kolla. Det är, nej men nej, nej. Det måste ju vara... Det är bara det. Jo, det måste... Ja, men det måste ju vara... Det måste ju vara Rickard. Jag kan inte ihåg. Ja. Snyggt, vi enablar den här landingpaden. Där har vi en tillhängd person, stackars han och alla. Supply där. Room är detta. Wonder if his orb is currently at another location. Ja, Wonderfissen är väl aktiverad nu, tack vare... Vi måste hitta Jaggen och känner. En drake. Antagligen så räcker väl bara att döda någon i närheten av den. Och här går jag ner i djupet. Undercroft. Vart går man här då? Det var bara ett fönster. Okay. Det här måste ju vara en jävla skit. Oh. Alltså, ska det här föreställa något nytt och inte element 115 eller? För element 115 är ju grönt. Det här är blått. Det var väl för fan blått i... Nej, det var orange i World at War. Nej, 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 jag menar... Wow, teleporterrummet! Vad fan heter kartan? Sista i Black Ops 2 Origin. Exactly was group 935 nej, nej, det tror jag inte. Wow. Jo, det kanske du, det var. Kom hit. Det är det... Oj, ja, jag kommer. Kolla vad det står här. Oj! Men vänta, ja, ska vi prova eller? Visst, gör det. Ser. Är det här... Det var värt det. Ja. Ja, just det. Man kan ju se parts. Så vi kan bygga skölden antar jag. Just sen det. Någon... Ragnaroken och Wrath of the Ancient. Det där är... Det är bågarna tror jag läste. Eller såg jag achievement sen. Det här då. Och här har vi till... What the fuck? Jag undrar vart de här delarna kom. Här är det något jävligt lustigt sken från ett hål och här. Ja, ju, jag oh vet, my jag god. Dude, men kolla på den där. Okej, vi kan pyramiden liknar den som är på Moon. Japp, jag tänkte också på det. Lite. Det känns som att vi måste gå någonstans. Ja, det håller jag. Helt och hållet, vi går någonstans. Här, oh what the fuck? någonstans, det är bra. Oj, oj, oj. Kan vi komma ut härifrån? Nej. Jo, det finns en uppgång där. Jo, vi kan gå. Vad är det för något? Ja, du får Death Machine. Ta den, Victor. Eller ska jag ta den? Ta den, nej. Okay. Aj, aj. Vad fan, han lever. Nice. Nice it, nice it. Matigt. Ja, du kan ju använda den där. Så. Headshot, bro. Headshot. All right. Vad kommer vi om vi går upp här? Jävlar, hans huvud flög av. Vi kommer till rummet. Vi kommer till rummet. Mitten, wow, huvudrummet. Och det är öppet. De där var väl lyst. Jag bara kollar, kan man klicka X på något? X! Eller hur? Så, okej. Är nog med döden som blir nära dag. Jag går ut. Jag ska kolla om Wonderfish är här. Åh! Undrar om det där var en... Du, draken kom till liv. Jävlar! Nice! Ja, jag kommer. Zombiesarna blev väldigt långsamma. Jag undrar om det är för att de är draken. All right. Oh, wow! Jäklar! Ja, instakill kanske är onödigt då. Här kommer en. Döda honom bakom dig. Ja, vänta tills den här draken har blivit mätt. Jo, men det kan ju vara en... Ja. Så. Jäklar, vad snyggt! Simon, Wonderfish är där jag trodde att den var. Om den inte flyttas efter varje gång man köper den. Jag måste köpa något annat än kivan. Skynda, jag borde ha tidigare. BRM! Shit vad den ser ut att lysa mer än den gör typ på de andra banorna. Nej, jag kanske bara inbillar mig. Du har inte någon kamp. Jo, det är ju det här element 115 kamp. Men det ser ut att...
Det lyser starkare än. Åh! Shit, han blåser ju eld och grejer. Mycket bra fråga. Det får vi nog söka vidare efter. Okej, jag kommer med dig upp dit. Det känns som det kan vara bra att hålla ihop. Så var det det. Åh, en bomb. Ja, vi kanske skiter i den, va? Ja. Teleport. Men det här måste ju vara pack punch. Åh, max ammo. Ah, det här är ju pack punch delen. Ja, teleportera dem. Frågan är vart den hamnar. Oh. Det kanske är... Åh! Det kanske är teleportrummet, såklart. Alla trodde att man skulle teleportera någonstans, men det är nog bara för pack-a-punch-maskinen. I am calling it now. Jo, vi går ner dit igen, fast frågan är hur många... Ey, ska du inte... Ska du inte ha en perk? Är det jag? Double tap vill jag inte ha. Dude, vi går ner. Nej, men hallå, kunde du ta den? Nej. Men det kostar bara 1500. Du har ingen perk, ska du inte köpa den? Jag kunde... Jag har... Nej, men det var ju för att jag var den som tryckte dit den. Jag litar på mig den. Själv. Inte jag. Okej. Okay. Inte gör det så bra. Det var ju svårt att tro det. Ja, du får skylla dig själv, för jag är ganska säker på att du inte gjorde det. Jag tror inte att du kommer dö på grund av det. Men... Ja, här kan vi ju... Åh, den här är öppen ja, nu. Där här! Men så den här öppnades när vi drog igång elen, eller? Oj, det här ser... Åh, här kommer de. Wow! Vilket stort öppet. Teleport! Nej, vi är här igen. Du, jag lovar dig, lampan här visar något typ... Vad heter det? Morse code eller... Bara för att Treyarch är säker. Kanske. Fast det brukar vara snabba och långa då. Det här kändes lite orytmiskt. Okej, ska vi söka vidare? Ja, vi kommer tillbaka hit. Ja. Oj, what? Så om du... Jag måste köpa Gubblegum. Oh, what the fuck? Det finns ingen anledning att inte göra det. Ja. Jag vill inte missa något, men... Det var en liten så här... Trevligt. Du vet som typ boosten Shangri-La. Hej Simon! Kom tillbaka till startrummet. Fusen du gjorde, eller du plockade upp tidigare, den är för trammen. Så det är därför, det är så man kan kalla dit den. Och det är då... Jag undrar om det bara är power-ups i dem. Så vi kan få en power-up om du kommer hit. Här. Men gör det, eller? Ska jag? Det är du som har den. Här kommer den. Åh, där fick vi en double, bra. Och vi får en nuke! Ska vi ta... Oj. Ja, men det är bra, för då börjar en ny runda och sen så kan vi ta double points på den. Men vart ska... Jag vet inte. Where are we till go? Det öppna området tycker jag känns bra. Just det, jag såg Kevin Sherwood hade laddat upp Easter egg-låten. Den heter Dead Again och det är med Elena Seigman. Jag vill hitta den. Jag har inte hört det än. Men... nej, inte jag heller. Jag tycker vi går in till draken. Ja, det låter ju ganska smart. Hej du! Vad ska vi kalla han då? Bertil. Åh! Bakom dig! Jag tycker Robert fanns den. Det lät Bertil. Som det kanske var sista. Ja, du är bakom Bert, dig. Bert Robert. Bert Robert. Oh. Ja, men nu har vi ju Juggernaut. Nu känns det ju nästan okej. Okay. Jag går ut. Åh! En fuse! De droppar fuses.
Okej. De droppar fusers. De droppar fusers. Han blev sten igen, tror jag. Oj, ja, jäklar. Han ramlade ihop. Han gick sönder. Vad har du gjort, Simon? Okej. All right. Vi har nog lite kvar, så... Behöver pengar. Eller båda. Pengar. Vi behöver pengar för att ta lådan. Nu ska jag nog köpa en perk till och hoppas att det inte blir... Nej. Ah, jag tänkte... vad fan är det där för perk? Men det var ingen perk. Hur var det när orben flyttades i Origins, Simon? Wonderfist, orben. Vad hände då? För nu kom det upp som en perkflaska fast det var en teddybjörn på den och så blät det lite. Jag vill veta vad det är. Wow. Hoppa in. Vet du vad var det? Eller... Hoppa in. Boll. Ja. Okej. Wow! Där flög jag. Jaha, det är det landing pads för. Ja, japp. Jo. Men jag hade inte tittat på den från det här, från det stället. Så jag bara... Jag tänkte inte på att det var en sån, ja. Nu kommer jag med åka med här då. Okej, Jag tror du kommer till en annan plats. Nej, kanske inte. Weehoo! Bonky donk. Tja! Snyggt, grymt. Jäklar, det var ju ett bra sätt att... Och... Ja, det var all debris här. Här har vi... Vi fortsätter utforska. Här har vi en drake. Vilken perk då? Nej, ingen perk. Okej. Ja, den har kommit dit. För den flyttades när jag körde. 250 för den där. Wow. I don't like this place. No shit. Dempsey. Ja, men, ja, vänta. Jag är på ett annat ställe här, så... Ja, men med dörrarna. Nej. Med alla debris. Ja, okej, vänta. Där nere. Vart okej, nej, jag vet inte. Det var läskigt. Vart? Du kommer ner hit. Vi är ovanför. Och här var en till landing pad, jag vet. Här är en till workbench. Yes. Där är. Okej, ja, jag kommer ner. Hallå. Hej. Ja. Nice. Det låter läskigt. Om det är läskigt, menar jag. Ja, jag hör det. Det låter som att det är något nytt element. För jag tror inte element 115 gör det där. Det känns som att det har lite andra egenskaper, va? Oh my god. De tänkte, nu när element 115 har hittats i verkligheten så tänkte jag, fan, vi måste hitta på något nytt. Activate gates. Ja, det är här de här gatesen är för att... Jag trodde nästan att du skulle aktivera dem. Ja, det hade varit kul, eller hur? Kom! Kom! Oj, jäklar! För jag hittade... Eller, jag öppnade till ett nytt ställe här, så... Vi vill forska det. Åh! Det är en stor teddybjörn! Är det en teddybjörn? En stor teddybjörn, det är de som är låten. Den hördes väldigt tydligt, så... Oh, wow, vad är det? Det är något. Nej, kanske inte. Kan den här zombien... Försöker göra det. Ja. Oj, så. Jag fastnade. Ska du ta den, eller? Jag har ju använt den redan. Jag vet. Det är månen. Har du tagit den? Ta den nu. Okej, vi kan gå upp och öppna här, så kommer vi till... Wow.
Ska du föreställa det här slottet? Okej. Nu kommer vi nog till mittenrummet här. Rebuild barrier. Jag clearar debris så kan man hoppa ner där. Då kanske zombies kan hoppa upp också i och för sig, vilket inte var det smartaste, men... Men du... Jag har gått ut. Ja, det var inte så bra. Nej. Det är lugnt. Det fanns en till drake som man skulle kunna... Jo, jag är aktivera, på väg mot... Men... Är det den... det var... jag fick den utan... förvarning. Var det den som var ute nere vid där vi först landade vid? Nej, jag tänkte här vid grinden. Ja, det, undrar om du inte menar samma som jag. Jo, jag tror du gör det. Jo, det var precis den här jag tänkte på också. Jäklar! Cool snubbe. Mhm. Ska vi se. Men det här är väl Bertil? Eller var det Robert? Bertil var inne där, det här är Robert. Vilka MLG callouts vi har. Man kör den här professionellt och så va. Jag fixar Bertil om du fixar Robert. Men det låter ju... Det låter ju faktiskt rätt bra. Det ska väl... Ja, eller hur, visst. Vi kör på det. Hur det många fanns det på... Och jag tror att han... jag var rädd att det lät som han supermonstersnubben. Det fanns väl tre i... Alcatraz? Ja, mobboster. Vänligt! Jag tror det var tre. Hoppa igenom hans kropp. Det kom hur många som helst. Ja, det var två. Åh, ja, de kom bakifrån också, ja. Den får man nog se till att... Så. Nu börjar jag lugna ner lite grann. Är han mätt, eller? Han är nöjd, han är nöjd. Han är mätt och han är trasig. Hej då, Robert! Och han är bra. All right, vart finns Albert då? Ja, eller hur? Men vi kan öppna till Pack-a-Punch-maskinen så får vi se vad som är här. Eller, ja. Jag säger det redan som om jag vet. Vi får se här. Hold to teleport. Nej. Det var inte som jag trodde. Eller så kanske det är som jag trodde, bara att jag... Här är skum. Allt här är skumt. Ja, den där var lustig. Det är många skumma dörrar dock. Ja, spara han. Jag sköt lite på han så. Den och sista. Är det en till? Shit, vad är det för ljud här inne? Det låter som typ någon lejon där inne. Ska vi ta teleporten och se vad som händer? Ja, varför inte? Ja. Men vänta, ska vi lura ut han först så att han inte dör? Och det är en bomb här. Och jag var nära på att råka ta den. Det hade varit dåligt. Synd. Ja. Åh, här har vi nått allt här. Något lag. Jag springer. Jag kommer nu. Precis när du är zombie. Så... Fail. Wow. Åh, jäklar. Och vi kommer ner kanske. Vi kommer ner till helikopter eller den här stället. Grymt. Det kanske är här man packar punchar. Det vore ju logiskt. Där har vi den. Jag tror det ser ut... I must prevent the inevitable. Oh my god. Reach toppen! Ja, kan inte uttala. Nej. Det låter säkert jättebra. Wow. Där har vi den. Fan också, du har pengar. Ja, bra. Något ska du väl packa punch, eller? Riktoffen!
Ja, det är ju Maxis, tycker jag lät som. Här har vi någonting som vi måste aktivera. En av tre. Ja. Det är Illuminati. Vad är det vi har aktiverat då? På Rocket Pad. Åh! Oh, Teddybjörn! Oj, han är här. Han är i trucken. Fick han. Visst. Har du, är det där element 115 kamot? Ja. Har vi... det, när du sprang förbi såg det bara lite annorlunda ut. Trevligt, ja. Trevligt. Så, nej, vi kan nog inte göra något innan vi har aktiverat alla de här. Men vad står det då? Bastion och... Undercroft. Okej, okay, Undercroft. Det var ju där vi teleporterade ifrån. Så om vi... jag vet inte om vi kan teleportera tillbaka eller om vi måste använda jumpingpadden, men vi borde kunna teleportera tillbaka. Okej, okay, så om vi åker tillbaka och så ser vi vad vi kan hitta där. För vi hade gjort någonting vid Rocket Pad och nu är vi i Undercroft, tror jag. Se, Rocket Pad. Men det här är ju Undercroft. Varför lyser inte den för? Jag lovar att det stod Undercroft här. Det här är Undercroft. Enkelt. Ja, ah, just det. Man kommer till Undercroft från spanrummet. Det är typ nya stenar här. Guldiga. Det är inte de blåa. Guldiga stenarna har jag inte sett. Du, kom upp hit. Ja, vi behöver tre drakar. Sen kommer något hända här. Vi behöver hitta Albert. Ja. Jag gissar på att någonting kommer hända här med riddaren. Här är det något lustigt också. Ja, ja, det tror jag också. Har det, ser det annorlunda ut nu eller? Ja, det är två drakar som är upplysta. Okej. Grymt. Jag hörde någonting här som lät... Pack-a-punch is on another platform. Ah, så Pack-a-punch kan teleporteras runt, verkar det som. Det är lite Call of the Dead, va? Ja, det lät som något... flyttades runt här. Jäklar vilka läskiga. Det är sån här... oh my god, Simon. Titta upp. Det är ju de här Peacekeepers från Mob of the Dead. Okej. Okay. Ja, ja, ja. Jag tycker vi ska försöka hitta sista draken. Tycker jag med. Undrar om Samantha resten, är här. Gå in här så får du se vad det... oj, det här rummet har jag inte sett. Okej. Okay. Nice. Shangri-La. Se, de har allt. Jo, det var det. Men vad tycker du? Det är lite så här... det är ju nice att de tar det bästa från allt och har många olika möjliga saker. Men är det inte lite tråkigt också att de inte har någonting nytt i princip? Nästan alla funktioner är ifrån... tidigare banor. Ja, eller i princip allt det. Jag menar, ja, du vet. Ja. Ja, jag tyckte det hade varit kul om de hittade på någonting nytt, ja. Yes, där har vi Moon. Alltså, den här banan är ju starkt sammankopplad med Moon, uppenbarligen. Med Easter Egget och Peacekeeper, eller pyramiden, och så är det Moon-symbolen över hela skiten. Okej, okay, så draken... vänta, finns det tre? Ja, det måste ju finnas tre. Okay. Rocket Shield. Jag undrar ju också om man inte kan komma upp här. Det känns ju... nej, det kanske inte. Men det är ju lustigt att man kan gå upp här överhuvudtaget. Det känns som att man borde kunna... om man har någon liten boost-valrunner. Här är det ju för sig också... känns det som att det har något med Easter Egg eller någonting att göra. Hmm. Ja, ja. Eller hur? Vänta, från...
Och jag har inte hittat någon part alls. Jo, men från det stället där vid bron kanske vi inte har tittat helt hållet. Det lät som Wonderfish maskinen bara grät typ. Nej. Vad är det vi har gjort på Rocket plattform förresten? Som vi inte har gjort. Secure destination. Okej. Okay. Så den måste vara där nere någonstans. Och här inne har vi ingenting. All right. Mörker och lustiga saker. Och här kommer man väl upp. Hit. Labyrint. Åh, här har vi debris. Då kan jag hoppa ner här emellan. Okej, okay, nice. Här är double tap. Och sen är vi nere vid plan igen. Det känns det som... Ja, det är säkert med Easter Egg att göra. Vadå? Jag kan säkert gå över det här, kanske. Ja, jo. Det hade inte varit helt omöjligt. Men vart är draken? Är det inte lustigt? Vad var det jag hade? Var nästa wall by en... Pack-a-punchad, eller? Jag har glömt bort. Fan. Okej, okay, så vi har courtyard. Den... Det känns ju som att den borde vara på andra sidan. Fast det finns ju typ ingen annan sida. Kom igen, drake. Vart finns det? En platta här. Ja, man såklart måste vart fyra. Nej, vänta. Oh my god. Du kom hit fort. Pyramidrummet. Ja. Ja. Swoop. Jag vet inte riktigt vilken väg som är den mest effektiva, men stamina up. Vi har inte sett flopper tillbaka. Jag är på väg. One. Jag tänker ge dig här. Hör du det? Sista draken är ju här nere. Ja, grymt. Det lät som Maxi sa initiating någonting. Jo, jag vet. Det är för att jag håller på att ställa mig på knappar och du ska stå på den sista om du kommer ner. Vänta hit. Vänta då! Men du får... Jag var långt bort. Banan är ganska stor, Simon. Nej. Och jag vet inte vad den mest effektiva vägen är. Precis. Okej. Okay. Eller platta. Jag ser ingen platta. Där är en platta. Ah, okej. Okay. Okej, okay, nu blir det spännande. Wow. Oh, snap. Eller hur? Vänta. Ah. Vänta, va? Spännande, spännande. Oh my god, vänta. Är vi typ på månen? Ingen... Åh, oh, vi kan wallrunna. Man kan wallrunna här. Simon. Det här, ja, är, det är ju helt alla... ogenomtänkt. Oj, du. Det finns symboler på det väggen. Det här är helt... Simon, det här är helt ogenomtänkt. Man, eller zombiesarna kanske också flyger upp här i och för sig. Jag tänkte bara att man kan wallrunna här så kommer ingen zombie någonsin kunna döda en. Titta. Men antagligen så kommer zombiesarna upp där också. Det är perfekt. Ja, då testar jag. Åh, oh, nej. Den slutar. Okej. Okay. Det var intressant. Det känns ju som... De är fortfarande sådär. Okej. Okay. Ska vi döda han och mata på här? Vänta, inte jag måste nog köpa ett nytt... Jag ska... Fine, du får väl gå. Ja, jag ska... Kanske råkar ja, som... Kan jag. Jag ska
köpa lådan och se om jag får någonting det bättre än. Det är symboler. Mm. Det var bara trip mines det där min. Jag vet, jag som du såg. Det förut. Fick du dem också? Så. Jag fick inte dem. Jag såg dem. Jag ska köpa också. En till. Wow. Oh my god! Jaha, den kanske aktiveras nu då. Kolla här! Jag gick på någonting. Det finns en... Det finns symboler på väggarna där. Ser du? Nu lyser det på väggarna. Såg du det? Ja, och det är ja, han! Jag vet. Ah, fan, vad snyggt man kan wallrunna över hela skiten! Okej, det här är awesome. Jag har ingen aning om vad som nyss hände. Fan, vad du flög. Utan blev jag. Ja, blev jag. Oh shit. Ja. Jag har apor, men det är ju typ särskilt. Ja, det håller jag med om. Oh shit. Ser du? Rädda mig. Jo, det är typ ingen zombie här som du kommer hit. Oh fuck. Ja. Det kommer lite zombies här. Jag är ledsen. Han har en jävla rocket launcher. Ja, jag vet. Jag märkte det. Oh shit. Oh fuck. Ja, just det. Nej, jag fastnade. Sorry. Ja, jag kanske... Jag funderar om jag skulle höger eller vänster där, men jag shit i det. Men runda 12 på första försöket, det var inte illa. Det är helt okej, tycker jag. Helt godkänt. Det där kan bli riktigt spännande och se vad händer med raketen och vad som är med den där pyramiden och vad som händer när man är färdig med den sista draken och allting, typ. Oh my god, awesome. Jag får tacka om ni tittat. Jajamensan. Kolla in Simons kanal. Sponsor. Han säger inte detsamma. Nej. Han säger inte detsamma. Kolla in din Victor's kanal. Http www.youtube.com. Scientist. TV. Ja, grymt. Kanske blir mer om ni gillar det. Hejdå. Hejdå.